här i flera veckor och resan börjar närma sig sitt slut. Vi har en och en halv vecka kvar här, förutom Erik som åker hem imorgon. Han ska köra Vasaloppet i helgen och ja, man får väl önska en lycka till. Och jag är inte alls avundsjuk på att köra den där 9 milen. När jag ska göra Svenska Klassiken sen så ska jag träna lite inför det. Men just nu så får jag hoppas att det går bra för Erik och ja, jag ska ha det bra här och träna bra de sista dagarna. För övrigt går det väldigt bra för oss. Vi har fortfarande coaching och det är riktigt, riktigt roligt och man utvecklas jättemycket varje pass med honom och ja, det är riktigt bra. Det gör att den här sista veckan är verkligen värt att vara kvar, annars börjar jag känna mig färdig att åka hem, men just att han coachar oss, det är verkligen värt mycket. Och det kan man egentligen sammanfatta hela den här resan, om man nu ska göra det på något kort sätt, att det har varit väldigt bra utvecklandes läger. Hänt lite incidenter som har varit mindre roliga, men jag är inte så långsint utan jag går vidare och ja, jag har haft det riktigt bra här. Och så här har det sett ut lite grann. Okej, en klapp Erik. Vad, ska vi köra samma sak igen? Ja. Inte nu, klappa framför kameran här. Så, på. Och så nu kan vi köra det nu. Hur är det? 1, 2, 3, 4. Ever since I was 8 or 9, I've been standing on the shoreline. For all my life I've been waiting for something lasting. You lose your hunger and you lose your way. Precis avslutat vårt andra coachingpass med, vad heter det? Didier. Och det var riktigt bra. Svåra banor, men annars var det kul. Jag har lite att jobba på. Mycket att jobba på. Ja, det finns bra coaching här. Mycket att hämta. Men det är bra. Så finns det alla potential för förbättring. Min axel känns jävligt bra nu också. Jag har kört lite gympass och rehabat nästan varje dag. Och det är skönt att det tog bara 3 veckor och så kan jag tränar på som vanligt, precis som jag gjorde innan, fast med ett rehabpass till om dagen bara, för att fixa till axeln. Men det är ingenting jag besväras av under träningen, så det är riktigt kul. Det är skönt att vara tillbaka här i alla fall. Nu är det inte länge kvar innan vi åker. Och varför inte gå vidare till Fredrikstad?
MS-sport är snart officiellt samarbete med Panther Equipment. Vi kommer att återförsäljare av dem när som helst. Och jag har beställt en paddler som jag kommer få innan jag åker hem härifrån. Det ska bli jäkligt spännande att paddla den. Den är riktigt, riktigt bra. Två. Ja, det är ju inte alltid lätt. Men ja, man lär sig. Tre. Att göra det här en gång i veckan har varit ganska påfrestande faktiskt. Det har, vi har haft tid, så, men det har inte hänt så mycket. Och, hoppas ni har tyckt att det har varit bra, för nästa gång, nästa onsdag, kommer vara den sista. Och den kommer vara lite speciell och förhoppningsvis jäkligt bra. Så nu får ni ha så bra och vi ses i Sverige nästa gång. Ha det bra!